Hej, jag heter Agnes Tritskite och välkommen till svenska som andra språk 3. Idag ska jag presentera och kommentera en detalj om inlärningsmöjligheter och hur man kan lära sig svenska att det blir effektivt, enkelt och snabbt och vilka metoder finns. Vi är olika och vi lär oss på olika sätt. Alla människor som vill lära sig språk måste försöka upptäcka sina egna inlärningsmetoder som hjälper oss att det blir enkelt och intressant att lära sig nytt språk. Jag vet hur jag lär mig bäst, så därför det är det lätt för mig att lära svenska. Jag kom till Sverige för 3 år sedan och kunde bara säga hej, tack, varsågod och hej då. Sen tänkte jag på vad jag behövde för att börja lära mig svenska och hur jag gjort det att mina inlärningsmetoder hjälper mig. Innan jag började gå till skolan lärde jag svenska hemma. Till exempel, jag skrev namnen alla möbler på de lilla klisterlappar och sen limmade jag dem på möblerna. Då kunde jag lära mig ord varje dag. Och det var en av inlärningsmetoder som hjälper bra för mig. Idag finns det olika inlärningsmöjligheter som vi kan välja. Människor kan läsa tidningen eller olika böcker på lätt svenska från romaner till deckare. Lyssnar radio eller svensk musik med undertexten på YouTube. Tittar på TV, till exempel SVT eller SVT Play. Finns det olika program på nätet som vi kan använda och hjälper oss att lära sig svenska. Till exempel lexin. I den här digital lexin kan vi välja olika språket och översätta i svenska med bra förklaring och exempel. Alla dessa saker hjälper oss att träna och lära sig nya ord, uttal och hör, för att det är väldigt viktigt för språket. Den tredje lärande möjlighet är SFI-kurs som är mycket viktig för oss. I skolan kan vi lära oss grammatik, tal och nya ord. Där kan vi umgås med andra människor, därmed stärka vår kunskap om svenska. För att tala är en av de viktiga saker att lära sig språk. I Sverige finns det också språkcafé i biblioteket. Där kan människor diskutera med olika ämnet och träna vardagssvenska med andra människor. Från min eget erfarenhet kan jag säga att det är bra sted för att man kan hitta nya svenska vänner som kan hjälpa oss med språket, eftersom det hjälper mig mycket. Till slut, vi bestämmer själv hur vi lär oss nya språket, för att ett sted som passar mig bra kanske passar inte lika bra dig eller för någon annan. Så det är viktigt att alla hittar sin egen inlämningsmetoder som passar bra med språket. Tack att du tittar.